Men tjena! God kväll! Eller god morgon eller god eftermiddag. Det beror på när ni kollar. Men för mig är det kväll. Och jag skulle väl... Jag tänkte börja denna videon i taket. Är jag fortfarande? Som i förra videon. Om ni såg den. Jag tänkte åka lite även till shipline och grejer. Men så var det regnare och hade det dåligt. Så jag den här videon... Jag vet inte vart vi var leda. Men jag ville bara visa något som jag verkligen älskar med Laos. Det är de har tempel precis överallt. Som man inte behöver... Man behöver inte... Ja, de här finns nästan i alla städer. Väldigt mycket skrikande barn där. Men de här templen är alltså... De är underbara. Och... Det är bara mitt i sikte här. Helt random. För mig alltså. Det är nästan så i alla städer. Så har de ju... De blandar ju... Väldigt mycket där. Här har du tempel. Och sen så ser man ju väldigt tydligt det här... Det franska koloniala. Här precis. Och även här. Det påminner verkligen om andra ställen man har varit på. Förutom det här templet. Jag älskar det här templet. Att de har sånt där. Det har de väldigt ofta. Har jag sett. Jag har inte filmat så mycket från Sverige. Men jag gillar det. Det är nog... Det är ett stort plus för... För vet du det här. För Laos. Kolla på det här liksom. Ja, ni ser, här har vi ett till tempelområde. Det är väldigt mörkt, det är kväll nu så ni ser nog inte mig. Men här har vi lite... Ja, man går bara in här. Jag ser väldigt dåligt. Här har vi lite munkar borta. Ja, jag tänkte väl egentligen i denna videon bara gå en liten rundtur. Och visa... Ja, nu ser ni ju typ ingenting. Sen tänkte jag väl kanske... Alla ni kanske undrar lite... Vad har jag för framtidsplaner? Vad händer på kanalen egentligen? Var ska jag ta vägen efter Laos? Ja, det är frågor också. Håller på att lista ut. Eller fundera på. Och det lutar mot att jag kommer åka till... Hallå! Att jag kommer åka till Nepal. En liten kortis. Men sen blir det att sakta och sakta ta sig närmare och närmare Sverige. Jag kommer efter Laos försöka ta mig till Bangkok. Och sen efter Bangkok... Flyga förmodligen till Nepal. Och sen från Nepal. Kolla på de här drakarna. Det är gött. Det här gillar jag också. Det är bra att göra den. Hello. Ja. Nu, ja, nu tappar jag bort mig, men ja, från Nepal, därifrån, kommer jag förmodligen ta ett annat flyg. Så jag kommer lite närmare Sverige. Men jag vill inte flyga, man kan ju flyga Bangkok, Stockholm, eller Bangkok, Köpenhamn, eller Bangkok. Ja, så man kommer väldigt nära Sverige. Men jag vill ta
jag vill ha det lite lugnt så man kan man kommer lite närmare och närmare Europa, så man vänjer sig lite med att komma hem igen. Jag har varit ute och rest nu i 4 månader. Och vad är det för datum nu? Det är typ, ja, det sista maj är idag. Och jag tror att jag kommer vara hemma i Sverige någonstans augusti, september. Om allting går som det ska. Som sagt, jag har ingen hembiljett. Det har jag nästan aldrig när jag reser så här långt. Det är ju, tycker jag, är ganska onödigt att ha en hembiljett egentligen. Man vet ju inte vad man blir sugen på att åka hem. Skulle jag varit i Thailand i 2 veckor är det klart att jag har hembiljett. Men när man gör så här, åker så här ospecificerat, då har man egentligen ingen hembiljett. Hello! Hello! Somebody. Ja, det är mycket babbel. Men sen är det, om ni vill att jag ska göra en video där jag svarar på era frågor, så får ni gärna ställa frågorna här i denna video, i kommentarfältet i denna video. Om ni har några frågor till mig så kan jag göra en lite mer frågestundsvideo om ni vill. Och vill ni inte det så ställer ingen fråga, då gör jag ju ingen sån video. Men om ni vill så ställer jag mig gärna frågor. Det kan vara allt mellan himmel och jord. Kanske reserelaterat är väl det är väl typ det som är kanalen. Hello! Ja, då är det bara ställa frågor här i kommentarsfältet. Så får jag se om jag gör en video där jag svarar på dem. Om det kommer in tillräckligt mycket frågor så jag kan göra en video på. Men ja, det var det. Då vet ni när jag kommer hem, kanske, förmodligen. Det vet man aldrig med mig. Jag skulle väl varit hemma lite tidigare, men jag brukar alltid förlänga. Så ja, det var väl egentligen det jag ville ha sagt i denna video. Så som sagt, kommentera om ni vill ha en mer frågestundsvideo. Man kan köra live också, det har jag aldrig gjort. Om ni vill ha en sån live chat på YouTube, det har jag aldrig gjort, så jag vet inte om det är något som funkar. Det är lite tidsskillnader här. Och internet. Så ja. Men närmast är, vad händer i nästa video? Då ska jag till något som heter 4000 Island här i Laos. Och det kommer nog förmodligen vara min slutdestination i Laos innan jag drar till Bangkok. Och från Bangkok så vet ni nu redan vart jag ska. Förmodligen. Jag ändrar ju mig ganska rejält. Men så ser det ut just nu. Och man har ju lite hemlängtan, så förmodligen kommer jag komma hem i augusti, september. Men ja, glöm inte att kommentera om ni har frågor. Så ses vi i nästa video helt enkelt. På 4000 Island kommer jag vara förmodligen. Förmodligen är ett väldigt bra ord. För man ska alltid vara öppen för nya förändringar. Och här har du mat. Jag käkade förut. Pad thai är väldigt populärt här också. Men ha det bra, så ses vi i nästa video. Tummen upp. Ciao.